Vart är du på väg? Ja, det frågar jag också. Nyss låg jag så skönt i sängen. Brutalt uppkörd. Och nu står man här vid en väg och ska in i skogen. Nu har vi gjort en paus i Gunnars stuga. Inte jättemysigt, men tak över huvudet i alla fall. Ja, men här skulle man kunna bo. Jag känner, det är bra här. Det är skönt. Mm. Bara men, lite man hade ved och vatten så... Och internetet? Nej, det kan du glömma. Ja, då sitter vi här vid en bro. Men inte är under en bro i Paris heller. Nej, det heter inte Chatebrel heller. Nej. Nej. Vad fan har jag släpat på då hela dagen? Ja, någonting som katten har släpat in. Men det är i alla fall väldigt härligt här. Smakar kaffet då? Det smakar jättebra. Men det är skönt att stoppa in någonting. Nu har man ju varit den ofrivillige blodgivaren längs vallenledens alla hungriga myggor. Men här på Tappboa är det lugnt och fint.